ett vatten på en gång. Shit.
Müsli. Hon gillar ju choklad. So Axel, did you sleep tonight? Yes. Yeah? You have a good night's sleep? Yeah. What are you eating? Fish. Fish? Is it mackerel? Yes. Mackerel in tomato sauce. Simple. Pelle likes his chocolate muesli. Pappa, gå in på Google Translate så kan du kolla det där. Vad duktig! Vill du prata? Prata. Vad duktig. Okej. Okay. Så. Och sen när du har lite kvar så här så måste du